Nu måste jag göra den. Vänta då. Okej. Okej. Hoppa då! Du är jättetäntig! Där har vi badkungen! Nu gäller det. Hallå, filma dig då. Nu smäller det. Ja, verkligen. Det här ska jag lägga. Jag kan inte, jag glider lite. Kolla, det här är ju bäst. Kom igen nu, bra. Jag ska, men det är massa fisk. Jag filmar Melker först. Vänta. Yeah. Melke ligger och solar, min lilla bebis. Han har snott din handduk, så han ligger och solar på din handduk. Ja. Men vänta. Kom inte hoppa i oss. Jo, ett, två, tre. På det fjärde ska det ske. På det femte gäller det. På det sjätte smäller det. På det sjunde gör du det. Du är för fan i med hela kroppen. Jag filmar båda. Du måste komma lite närmare. Jag ska komma närmare. Ja. Fan, kan jag inte min fot. Jo, men det blir så dåligt då. Okej, ett, två, tre. Det där var ju roligt. Kolla här, vänta, jag ska prova här. Vi kan snurra sig i vatten, det är skitkul. Kolla såhär. Vänta, ett, två. Vänta. Vänta, vänta. Vänta, vänta. Vänta, vänta. Vänta, vänta. Vänta, vänta. Vänta, vänta. Vänta då, vänta. Nu då, nu snurrar jag. Hallå, folk tror ju att vi är dumma i huvudet. Jävla kul att filma Rebecka. Alltså nu får jag inte på låret. Nu har jag ont i mina skrattkäkar. Ska du gå upp nu? Ja, jag ska bada på huvudet. Okej. Hoppa. Kolla nu, men nu ska jag göra en grej. Kolla nu. Ja! Nej, vad fan är stenen då? Var du sjuk?